Och jag kan inte tänka mig någon bättre arrangör av den mångkulturella dagen än Helena Flöjt Josefsson, som leder dels Socialdemokraternas internationella grupp. Sen jobbar hon på AMS och möter många människor från många olika länder i sitt arbete. Och sen är hon ju dessutom själv personifierar en kulturell person med många kontakter inom kulturlivet. Så jag tycker vi börjar med att ge en applåd för Helena. Och det här med mångkulturalism så är ju egentligen ingen ny sak. Det är ju konstigt att vi inte har firat den här dagen tidigare. Jag menar, mångkulturellt har samhället nästan alltid varit. Ingen av oss, jag tror att jag är ålänning sen så långt man kan komma tillbaka på den ena förälderns sida men inte på den andra. Och det där är säkert så för väldigt många. I dagsläget är mer än 30% av ålänningarna födda någon annanstans. Och många bär med sig kulturer från många olika länder. Så att det här med mångkulturalitet är mer en politisk idé, kanske som man ska vara för eller då ska man vara emot. Och som tur är så är de allra flesta människor i vårt samhälle för en ökad mångkulturalitet och ser det som en styrka och ett sätt att berika samhället. I lördag så var jag på en fest. En 40-åring som firade sin 40-årsdag med att laga mat från det år som hon föddes, nämligen från 1972. Det var tunga, det var en tomatgelé, någonting väldigt obehagligt. Det var köttfärslimpa. Ganska sådana smaklösa rätter får man väl säga. Alltså, tanken var jätteintressant och väldigt sådär konsekvent och snyggt genomfört med, och noggrant på alla sätt. Men jag tänkte ändå vilken tur att vårt samhälle har fått influenser från många olika länder. Framförallt med tanke på maten. Att vad trist det skulle vara om jag hade hållit på att